till transparens och färg. Kanske någon textur också för det här. Och det här ska jag föreställa antingen ett glas eller ett värmeljus som jag ska ha. Vi börjar med att gå till mina lager och vi kan se här vad ligger, vad är vad. Här är det yttre i glaset och ligger i lager nummer 1. Det här som ligger innanför själva stearinet eller vattnet som går ner, det ligger i lager 2, lager 3. Om vi går till layers så kan vi börja med lager 1 och här kan vi välja set properties och material. Här kan vi välja en färg och om vi ska ta en som är lite, inte, lite blåaktig kanske. Så. Och så tar vi den, är ju väldigt genomskinlig. Så här, 77%. Lite reflektion och mycket glossfinish. Ja, är det här bra? Ja, jag tror att det var lite för mycket av någonting där. Vi klickar på den igen. Mycket reflektion. Det styr ju liksom mot genomskinligheten. Så där ser det okej ut. Layer nummer 3 väljer vi set properties och material. Här så tänkte jag att vi skulle använda textur. Jag väljer texture. Och så hade vi någon som jag hade laddat ner där som var. Porslin ska det vara. Eller, ska jag det? Nu ser vi att det här är lite för stort. Det här. Och det lägger sig lite konstigt också. Så vi går tillbaka till det lagret och vi kan klicka på det. Här så kan vi välja storlek, skala med mera och lite olika sätt att lägga ut den. Om vi lägger den på box style så händer. Så där, det ser bra ut. Som man inser så är det fortfarande får lite stjärna i mitten, men det får vi leva med. Det ser ändå ganska naturtroget ut här. Lite irriterande linjer där inne, men det ska nog vi få bort när vi sedan renderar. Ja, sådär. Ska vi lägga till en liten reka också. Kan vi gå tillbaka till våran right view. Och vi kan göra lite linjer. Vi gör många kontrollpunkter så här på den linjen. Så. Så kan jag ju i tredje vyn gå till wireframe. Välja point on. Sådär. Och här kan jag dra även åt diverse olika håll. Lite grann. Bara för att få lite mer liv och realism i det. Och så blev det en liten reka där. Hur då? Den här ska vi också kunna lägga en textur på. Så vi kan gå till Google. Ska vi se här. Rope. Det spelar inte så jättestor roll. Vi ska ha bara en enkel. Den här kanske. Spara bild så. Där. Vi lägger den på lager nummer 2. Set properties och material. Väljer den här. Och så kan vi se till att den hamnar i rätt lager också, annars så kommer det inte funka. Vi lägger den i lager nummer 2. Sådär, vi går till render igen. Kan vi se här att det ser lite mer realistiskt ut. Nu kan jag lägga ut flera såna här om ni vill. Och sen så kan vi gå till en del server.
Så kan man lägga några snygga bakgrunder med mina ljussättning, om man nu vill, för att få skugga. Jag tycker nog att mina ljus är lite för blåa, så jag kanske ska ändra på det. Jag går till Layers och här var det ju den här. Och nu ser jag lite faktiskt. Ta en lite annan färg, tror jag. Så. Så ser det också mer realistiskt ut.